Det är inte mycket råmaterial som åtgår till en räknemaskin. Men stål och speciallegeringar av högsta kvalitet behövs till de tusentals smådelarna. På samma axel sitter resultat- och fotregistrens båda rader av sifferhjul. Medan en annan axel uppbär fingerskivorna till inställningsregistret. Det är 1001 precisionstillverkade detaljer som bestämmer maskinens kvalitet. Man uppnår också nu för tiden en slitstyrka och en lätthet i gången varom man förr inte vågat drömma. Varje detaljs dimensionering måste utsättas i ritningen. Dessa mått och toleranser har fastställts genom systematiska prov och ingående beräkningar. Sedan en ritning väl är färdig tas den ut till verktygsavdelningen. Där framställas det verktyg som behövs för formgivningen. Gäller det exempelvis en så relativt enkel detalj som en tangentarm, så ska den framställas genom stansning. Råmaterialet är ett stålband med utvalda kvalitetsegenskaper. Den stansdyna mot vilken armen utklippes består av ett stålblock. Ritningen överförs på blocket och utsågas med stor omsorg. Finslipningen av stanshålet sker med yttersta noggrannhet. Slipningen kontrolleras genom ett mikroskops dubbelöga. Även själva stansen, som exakt ska passa i stansdynans hål, måste tillverkas med samma precision. Det är en chiphyvel som spån efter spån hyvlar fram dess form. Även här sker kontrollen under ett mikroskops dubbelöga. Stansningen utföres av en maskin med ansenliga dimensioner. Upp och ned går den i sitt klippande värv. Arbetaren som för hand matar fram stålskenan får röra händerna i väl avmätta rörelser. Det är många öden tangenten har att genomgå innan den är färdig att sättas in i maskinens tangentbord. Hål måste borras för dess axel. Hålborrningen är ett viktigt kapitel vid tillverkningen av en räknemaskin. Alla rörliga delars axlar måste hålla ytterst noga avstånd inbördes. Mallar och jiggar tillverkas för detta ändamål i en precisionsborrmaskin. I denna kan borrhålens placering regleras med rattar. Rattarna har skalor på vilka avstånden kan avläsas på en tusendels millimeter när. Det är genom hålen på en sådan jigg arbetaren styr sin borr där han ska borra axelhålen i en räknemaskins båda gavlar. Även i andra maskindelar, exempelvis fingerskivan, skola flera hål borras med noggranna inbördes avstånd. Med hjälp av en jigg kan en flyhänt arbeterska sköta flera olika borrar i mycket snabb följd. Fingerskivorna hopas i travar. En snabbt arbetande maskin måste ha stor slitstyrka i de mest ansträngda delarna. Härdningen av vissa ståldelar är därför av största betydelse. Tack vare den metallografiska forskningen känner man nu mera ingående härdningsprocessens temperaturberoende. I moderna ugnar kan man därför reglera härdningsförloppet med vetenskaplig noggrannhet. Upphettningen av tioöverföringsstiftets spets sker för hand i en spetslåga. I galvaniseringsverkstaden överdragas olika maskindelar med skyddande metallskikt.
Kugghjul upphängda ståltrådsställningar nedsänkas i badet. En kraftig ström dragas på, varvid hjulen överdragas med ett kopparskikt. Detta kan sedan delvis borttagas så att slitbanorna genom kolupptagning kunna förvandlas till härdbara stålskikt. Denna kolsättning sker genom nedsänkning i en glödande smälta av det giftiga saltet cyankalium. Snabb avkylning ger sedan härdning. Metallöverdrag som rostskydd är av stor betydelse, särskilt för tangenterna som är de enda oskyddade delarna av maskinen. Ett yttre plåthölje skyddar nämligen maskinens övriga mekanismer. Skulle damm, exempelvis kalkdamm vid ett bygge, lagra sig över maskinen, så behövs det bara en pust eller ett par för att avlägsna allt dammet.